Patrik ska handla lösviktsgodis till sin mamma Ellen. Hon säger att Patrik till Patrik att han skulle handla 5 hektar. Det ville han ha. Hon ha. Och i affären finns 7,90 och 4,90. Och här är det frågan. Är det möjligt att få precis 5 hektar? Här är det sättet. Alltså för att svara A och B redan. Den här är det billigare variant. Hur många hektar är det? Och därmed hur många hektar? Det ska vara 5 hektar. Och hur mycket kostar den billigare variant per hektar och den dyrare variant? Det ska vara 30. Okej. Det här är baserat i verkligheten. Så frågan är i C. Lös ekvationssystemet och besvara sedan Patricks fråga ovan. Så om vi lös ut y här, så har vi minus x där, minus x. Så har vi y är lika med 5 minus x. Så om vi använd 2 då. Och vår 2 naturligtvis är det här. Så har vi 4,90 x. Och därmed 7,90 y är lika med 30. Och y är den här. Så har vi 4,90 x är därmed 7,90 multiplicerar med 5 minus x är lika med 50. Så har vi 4,90 x är därmed 7,9 gånger 5. 7,9 gånger 5. Det är 39,5. Minus 7,90 x. Oj, varför blev det 50 där? Okej. Det ska vara 30. Så. Det är lika med 30. Så om vi sätter det här är 39,5 till båda led. Den här är 0, så har vi 4,90 minus 7,90, är det 3,0 x, är lika med negativ 9,50. Dividerar vi båda led med 3, negativ 3, negativ 3, så har vi x är lika med 9,5 dividerat med 3. Så har vi 3,16666 ungefär 3,1667 kanske som vi kan omvandla till 3, provar vi 2. Och sen har vi y är lika med 5 minus x, så har vi 5 minus 3,2 är lika med 5. Nej. 1,8. I. Så vi har lösningen då. Som är 3,2. För det billigare. X är det billigare. Och den dyrare är 1,8. Och vi ska se om det är möjligt. Det är viktigt att vi kan se också om det är möjligt. Okej, vad fick vi? Vi har 4,90. Multiplicerar om det billigare variant är. Är det x? Är det den som vi fick? 3,2 hektar. 3,2. Multiplicerar, adderar med. Det dyrare variant. Multiplicerar med. Vad fick vi? 1,8. Så ser ni att det är 29,9. Frågan är precis 5 hektar. Det går bra. Inte precis 30. Så det går bra. Därför att i affären, det här är verklig. Ja, baserat i verkligheten då.
Affären så kommer de att säga till dig ändå att det är 30 kronor. Men den har inte sagt där att det ska vara precis 30 kronor. Den har sagt precis 5 hektar. Och det får vi. 3,2 för det billigare och 1,8 för den dyrare.